Helt än. Ja. Nu är det då. Jag tung i tredje akrobatik. Tycker jag med. Ja. Vägna så där, det blir det, för då måste jag landa. Typ. Ja, men tog mig på en klasslandning. Men hej, hej, grymt snyggt. Men jag ser vingluggen. Ja. Äh, fan, fan. Mervin, det var fort. Nu gick det fort då. Åh! Oj, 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 oj. Det var tungt, jag kommer att klaffa. Den har fått sitta och drar i gräset. Det är ju en sån skillnad. Jag klaffar på Mustangen nu, men du vet ju hur det ska bli då.